Välkomna till en ny stallvlogg idag. Det var sjukt länge sedan som jag gjorde en stallvlogg. Jag vet det, men idag är det dags. För att imorgon så ska Bonnie och Sims på tävling. Jag ska tävla Bonnie och min kompis Frida ska tävla Sims. Så att det här kommer bli en liten tävlingsvlogg. Så att idag kommer vi göra lite förberedelser inför tävlingen imorgon. För att vi behöver åka skittidigt imorgon. Så att just nu är vi på Basults gård där Sim står. Så att vi ska köra honom. Vi ska lasta han i lastbilen. Och köra honom till stallet där jag har Bonnie och Frank. Så att han ska få sova där i natt eftersom vi behöver åka vid 6.30 i morgonbitti. Så att man inte behöver åka så tidigt på morgonen och hämta hästar i olika stall. Så att det är vad vi ska göra nu. Frida håller på att göra i ordning honom in i stallet. Så att vi ska alldeles strax lasta honom och åka. Och klockan är ungefär 9:15 nu och jag har varit ute och ridit Bonnie en sväng i skogen precis. Oj, gult ljus. Ah, ja, whatever. Men nu lastar vi Smiths. Jag ska bara gå upp och äta någonting. Så du vet, Frida. Ja. Okej. Okay. Hej, Smisse. Hej! Ska du få träffa Frank och Bonnie? Ja! Yippie! Väldigt snäll lasta, men han blir lite orolig när han står själv i lastbilen, men han verkar ta det bra. Han har faktiskt inte åkt själv i den här nya lastbilen, han åkte bara själv i den gamla och det gillar han inte, men den här var den okej. Den är okej. Han älskar att åka lastbil. Men helst skulle det vara en kompis, men du, vi ska åka till Frank och Bonnie nu. Vi ska åka till Frank och Bonnie. Men du får åka med Frida i lastbilen, jag ska åka i min bil bakom. Tänkte jag, eller framför, för det går nog snabbare. Ha, så att nu ska vi köra honom till stallet. Sen ska vi fixa med lite hagar och sånt i stallet idag. Så att det filmar jag nog inte, utan vi får nog se senare ikväll när vi knoppar dem och gör dem fina. Utrustning som blir fina för en gångs skull. Sims har lite problem med att stå stilla. Hej Smiths! Det är jobbigt att stå still. Ja! Fy fan! Ja, skit! Vad jobbigt det är att stå stilla. Jag hatar att stå stilla! Fy fan! Sims har varit klart sitt program och vi ska nu tvätta hästarna, tvätta alla saker, packa in allting i lastbilen så att det är redo imorgon. Men innan vi gör det så ska vi åka och köpa glass och dricka. Så nu håller vi på och putsar alla saker och gör det fint. Och
försöker packa lite till imorgon. Kolla Frida, vad fint det blir. Vad fint det blir. Så att här har vi då Bonnies sadel. Här har vi Bonnies träns. Alltså pannbandet. Är detta det finaste pannband ni någonsin har skådat? Mm. Ja, där. Frida tycker inte att det är snyggt med den här stora grejen i mitten. Jag tycker att det är astufft. Så, nu så ska vi faktiskt ta och tvätta hästarna. Vi ska börja med Smisse och sen Bonnie efter det. Och då tvättar vi de linimentschampo från Emil. Aj! Det... Ah, så ont, det är så knuffas hela tiden från Sims. Ja, du. Har vi tvättat dem med linimentschampo? Men Smisse! Och sen tvättar vi svansen med glans. Svansen med glansschampo. Båda två. Och vi har packat in det mesta av allting i lastbilen här. Så att hästarna står just nu och i gången med vad sitt glistäcke på sig för att packa till. Och under tiden så ska vi sy knoppar. Eftersom vi ska åka så tidigt imorgon så orkar jag inte stå och knoppa imorgon. Så att vi knoppar dem ikväll. Så får de sova med sina knoppar. Så här står de. Hallå Smisse. Vilken fin pyjamas du har. Hej Bonnie. Kan ni få knoppa nu? Ja. Hej Bonnie. Så, nu har jag satt upp tofsar där knopparna ska vara. Sen så ska jag fläta alla såna här. Den här gjorde jag en vanlig knopp med ett gummiband på den längst ner för att det är så lite man så att den håller bra ändå. Så ska jag fläta alla så här och sen så ska jag sy upp dem. Så, vad fin det blev Bonnie. Vad fin det blev. Tack. Är det också fin Smisse? Du har så liten pannlugg så du kan inte ha en knopp där, det blir som en liten boll bara. Så, alltså, ja, nu är klockan 9:15 och jag har precis kommit hem. Så jag har varit i stallet typ 13 timmar idag. Och fixat massa, men det tog ganska lång tid att fixa med staket och allt som jag började göra. Så, men ja, hästarna i alla fall. Jag filmar inte jättemycket i stallet, men alltså jag hann typ bara inte. Så jag ska filma mer imorgon. Men jag tänkte att jag filmade 2 dagar eftersom det var lite förberedelse för tävlingen idag. Så, ja... Men hästarna har står i alla fall knoppade och svansarna är flätade och de står inne i sina boxar med halstäcke på sig. Och så hoppas vi att de är hyfsat fina när vi kommer om bitti så att vi inte behöver fixa allt för mycket med dem utan att vi bara kan lasta dem och åka. Eftersom vi ska åka skittidigt. Frida kommer och hämtar mig 05:45 imorgon. Så att jag ska väl typ kolla lite YouTube för att det har inte jag gjort på skit länge verkligen. Så att jag ska sätta mig och kolla lite YouTube eller typ jag ska lägga mig i sängen och kolla YouTube och somna till massa videos. Så att godnatt så ses vi i morgon. Okej, okay. God morgon här då. Klockan är typ 6 på morgonen och vi kom precis till stallet. Så att vi ska släppa ut hästarna här inne i stallet och... Sims och Bonnie står i stallet här ute och de ska äta lite frukost i boxarna för att vi ska strax åka. Thank you.
kom någon. Ja. Jaha. Ja, men det tar en annan dag. Ja. Nej. Jag tittar på det sen. Vi måste gå igenom listan sen och kolla så att vi har med oss alla. Men jag har listan. Oj, hur ska vi? God morgon. God morgon. Går bra, Sanna? Jag tittar bil, Sara. Så, nu ska vi bara kolla för att jag är med oss alltså. Nu får du säga ja och nej när jag drar upp min lista här. Okej. Okay. Stå still. Marschen har vi inte med oss. Marschen har vi. Sen är det finken. Så, nu har vi anlänt till Vetlanda här och fixat håret och grejer. Så att nu ska vi gå och kolla om kafeterian har öppnat. För att vi är typ, vi startar bland den första klassen. Så vi hoppas att vi kan äta lite frukost nu då. Och jag hällde ju i mig 2 nocco på vägen hit. Så att jag kommer ju vara väldigt kissnödig. Jag startar om en timme, men vi är stressad. Frida är stressad om startar om en timme. Men vi går och äter någonting och sen så lastar vi ur Sims. Så, kolla här. Vi spände ut hela den här högrejen över våra grejer för att Sims inte skulle kasta ut hö överallt. Men kolla Fridas sadel. Och så här, och så tittar vi på Bonnies sida. Ja, det är några strån här, men jag tror att det är Sims som har kastat över dem. För det är ordning med dig, Bonnie. Ja. Frida, hon byter om här. Och jag står här med våran hästskötare. Annie. Och även filmare. Det är faktiskt hon som har filmat jättemånga av mina... Annie är singel. Och sökande. Nej men det är faktiskt hon som har filmat jättemånga av mina stadvloggar. Jag är duktig. Ja, jag sköter mig bra. Det, ja, Frida här är hon som filmar på stående. Hon har ju kameran på fel håll så hon är inte lika bra. Nej men som sagt, Annie är singelsökande. Är det något mer du vill säga? En ålder här då. En ålder? Ja, du är 26. 27 är du då. 27 och hon söker allt från 16 till 57 säger vi. 16 till 57. Så att hon är öppen för förslag. Så att, hör av er. Hör av er. Men så att nu ska Frida, hon gör sig i ordning här för att lasta ut Sims. Så kanske också ska byta om till stövlar och sånt då. Det ska jag göra. Okej, nu har jag, Frida har börjat rida fram. Och Bonnie är klar. Och jag knäppt min krage så jag kan knappt andas. Och nu är vi då på väg till framridningen. Och kolla Bonnies fina pannband. Det är en tjej som gör de här pannbanden själv och jag länkar till hennes konto i beskrivningen så kan ni köpa sådana också nu. Men ja, det är 2 starter. Först startar Frida och Sim, sen är det 2 starter och sen är det jag och Bonnie. Och sen har vi ett par timmars paus innan nästa klass. För nästa klass är lagklass. Nu åker framräddningen. Måste ju få med hela bonsan. Du är fin, Bonnie. Så, det gick inte så jävla bra då. Bonnie hade ju damp för hon var jätterädd för ett hål i väggen, tror jag, eller något. Så att vi fick utgå. Alltså det gick inte. Hon sprang då baklänges med öppen mun typ. Och var jättearg. Så att vi utgick. Men vi får väl försöka rida nästa klass istället. Och Sims och Frida gick det ganska bra för, men han stegrade en gång i programmet. Så det fick hon inte så bra poäng på just stegringen, eftersom inte den ska vara i programmet. Men ja, nu är det ett par timmar kvar tills nästa start så att vi sitter här i gräset i solen. Och hästarna står i lastbilen. Så här ser det ut när man
väntar mellan tävlingarna ligger man och göttar sig i solen. Eller hur, Sanna? Mm. Solar med tjocka tröja. Så, nu har vi då vilat klart i solen. Tyvärr, jag är astrött. Det är 2 timmar kvar tills jag startar ungefär och Frida och Sim ska starta nu. Så att jag hinner se dem och sen vila lite till. Vad gör du nu, Sanna? Filmar du? Ja. Ursäkta. Det pep. Ja, nu har Frida ridit. Hur gick det, Frida? Åt helvete. Nej, det gick ganska bra, Frida. Men jag glömde volten. Vägen. Ska du glömma den, Sanna? Jag tror att jag kommer glömma volten. Jag har en sån känsla. Men så att nu så ska jag börja rida fram Bonnie. Eller helst rida hemma hos Sara. Har vaderna svält? Varför får man inte på stövlarna? Är det för då? Alltså shit, de har inte så tajta för typ. Spisse! Nej, han tittade bort. Det är för att du har ätit så många toast. Gud! Det var många, hon är bara ätit. Jag har bara ätit en toast. Jag var verkligen inte så här tajta innan. Jag vill filma mig nu. Klipper du bort min röst sen? Hon var jättetörstig nu. Jättetörstig. Och hungrig. Men Bonnie var jättemodig för att hon vågade gå in på banan. Vi höll på att inte komma in på banan för att hon vågade först inte gå in. Sen vågade hon gå in, då var hon jättemodig, men hon vågade inte gå i hörnet. Men hon var duktig ändå. Hon fick 63%. Det är bra för Bonnie. Kolla nu vad gullig hon är. Som jag sa innan, Annie är ju singel och sökande. Snusar inte, gör hon inte. Hon är helt nikotinfri. Ja. Ja, trevlig tjej så att säga. Gillar sushi. Mysiga hemmakvällar. Nu ska jag. Tacos. Tacos gillar hon. Jag vet inte om jag tror hon gillar inte sushi. Nej, hon gillar inte sushi. Så om ni gillar att göra sushi så är inte det en... Du är tjej för dig. Nej, men det jag skulle säga är bara att vi är jävligt trötta nu för att klockan är 16:30 typ, tror jag. Eller? Ja, det tror jag. Frida kör hem, jag körde dit och Frida får köra hem. Där. Så att... vi gick ju då upp vid 5:00 idag typ, så att man är lite trött. Så att vi håller typ en halvtimme kvar hem ungefär. Och sen kommer inte jag orka packa ur alla saker. Och läst under att vi kommer släppa ut hästarna i hagarna. Och sen mocka och allt. Och typ. Hej svattisar! Hej svattisar! Är det skönt att vara hemma? Hej Donny! Jag har knopparna kvar fortfarande, ja.
Ja, nu har Anton kommit till stallet med McDonalds-mat, så att nu har jag ätit och fått lite mer energi här då. Men när vi kom tillbaka till stallet så lastade vi bara ur hästarna i hagen. Och Frida och Anja åkte, för Frida var tvungen att jobba. Så att jag har fixat mockning och så i deras boxar. Och nu så ska jag ta ut deras knoppar. För de tog vi ju inte ut innan vi släppte ut dem då. För att de ville nämligen gå ut och rulla sig direkt, så då fick de det. Men nu ska jag hämta någon sån här grej och sprätta upp knopparna med, eftersom vi sydde knopparna igår. Och det är fan, alltså kolla de här, kolla Sims knoppar. Alltså jag vet inte hur hon har sytt riktigt, det är liksom... Ja. Jag vet inte hur hon har sytt här riktigt på de här knopparna Sims, du. Jag vet inte hur vi ska få upp det här riktigt, men vi löser det. Så kollar vi Bonnie här. Hur ser dina ut? Hej Donny! Och vad ren och fin du är! Du är arg nu! Är du arg? Kolla nu, hon är arg. Men inte vad arg, Bonnie. Hennes knappar sitter fortfarande fint i alla fall. Ja. Jag ska inte störa, men... Alltså hon blir så arg ibland, så det är riktigt tur för henne att hon är så himla söt. Ja, så nu har jag kommit hem och alltså jag gick och la mig direkt i sängen, för att alltså jag är verkligen helt död. Och jag ser vad klockan är. Klockan är 20:07. Det betyder att jag har varit i stallet i ungefär 13 timmar idag igen. Så 26 timmar har jag varit i stallet på 2 dagar. Alltså jag älskar ju vara i stallet sånt, men... Nu är jag trött. Men det är mysigt att vara så mycket med hästarna i alla fall. För de är så söta. Men alltså jag och Bonnie var ju lite osams idag, kan jag säga. I första klassen då när vi fick utgå. Alltså ibland, hon är ju lite... Alltså jag älskar ju Bonnie. Men det är inte alla som älskar Bonnie. Och Bonnie älskar inte alla. För att det är ju för att Bonnie är lite speciell då. Och hon kan bli... väldigt arg och envis och ja, så. Och alltså när hon blir sån, det går typ inte att övertala henne. Jag kan övertala henne, men alltså då måste jag ha god tid. Det går inte att övertala Bonnie under tidspress, för att det går liksom inte bli för arg på henne, alltså såna här grejer. Så att när Bonnie vägrar gå in på banan, och när hon väl, när man väl får in henne på banan alldeles för sent till att börja med, då är hon ju redan på sitt arga humör. Och då, och hon bestämt sig då för att hon har hittat ett hål i väggen som inte hon vågar gå förbi, då är det tjat. Då är det bara att utgå och hoppas på det bästa i nästa klass. Men så att då var vi lite osams, jag och Bonnie där. Men det, vi blir sams, alltså vi bara osams för några minuter, sen blir vi sams igen. Så hon är så himla gullig, så man kan inte vara arg. Man kan inte vara arg på den gulliga svarta hästen. Oj, nu kommer min kissemiss här. Hej Tetris. Hej. Kom då. Kom då. Ja, men i nästa klass sen, det började då med att vi, då kom vi ju inte till framridningen. Nej. För att då ville inte Bonnie gå till framridningen, utan då fick vi gå runt massa stall och grejer. Och till slut fick Frida komma och gå och föra med Sims, så att vi kom in på framridningen. Och sen höll vi på att inte komma in på banan denna gången heller. Men till slut gick hon då in, och sen gick hon programmet, men hon gick ju inte i det hörnet och var allmänt spänd. Men hon är ändå, det går ändå att jobba med när hon är så, när hon är spänd i hörnet, så att... Det blev ju dåligt i de hörnen, så att... Ja, alltså det drog ju ner ganska mycket poäng och sånt med skit. Alltså jag är nöjd bara hon kommer in och går runt banan. Något mer mål har jag inte med henne, så... Eller framöver såklart, men just nu så är målet bara att hon ska kunna bete sig på nya platser och sånt, och... Ja. Nej men alltså... Bonnie, vissa dagar är hon så här, vissa dagar kan hon bara... Var jättesnäll, men ja, ibland är hon, vissa dagar är hon arg, och idag var en sån då. Alltså hon blev glad sen, så att, eller hon var i sig arg, jag fick inte ens ta ut hennes knoppar i hagen faktiskt. Nej,
Jag får ta ut Sims knoppar, men Bonnie var jättearg så att jag fick kvar sina knoppar. Jag får ta ut dem imorgon istället. Mm. Ja, men alltså jag tycker om Bonnie ändå för att alltså hon är ju så himla gullig. Och någon gång kanske hon slutar med det här, men annars, alltså det är lite spännande när hon åker på tävling. Så är det så här, när jag åker med Sims så bara, ah, men Sims är så snäll liksom, det kommer gå bra. När man åker med Bonnie så bara, ah, undrar om jag kommer dö idag. Nej, det är inte elak så, men alltså man vet inte. Men på torsdag så tänkte jag faktiskt åka och testa terräng med henne. Det ska ju bli sjukt spännande. Det är faktiskt inte säkert att jag kommer överleva det, så att... men vi kan ju hålla tummarna för att jag överlever. Ja, men om ni vill köpa, alltså ni såg det superduperdup fina pannbandet som Bonnie hade på sig idag. Och jag ska faktiskt göra video när jag åker hem till den tjejen som gör de här pannbanden. Jag länkar till hennes, jag skriver hennes Instagram här och sen kommer jag skriva den i beskrivningen också. Men jag ska göra en video tänkte jag när jag åker hem till henne och designar pannband och så gör hon dem precis som jag vill liksom. För att, alltså de är supersnygga och alltså väldigt bra pris på också. De är billiga, så, alltså inte billiga som GKs, men alltså ni fattar, de är ändå billigare. Så, eller billiga, så ja. Men alltså nu bara prat, jag vet inte ens vad jag pratar om nu för att jag är så himla trött. Och jag är så törstig nu med, så att jag ska gå och dricka vatten. Sen så ska jag bara lägga mig och kolla på, alltså fan. Jag måste kolla på Robinson, men alltså det börjar klockan 9. Jag vet inte om jag orkar vara vaken. Nej, en och en halv timme tills det börjar. Men tack så jättemycket för att ni kollade på den här vloggen. Och jag vet att det var jättelänge sedan jag gjorde en stallvlogg. Så att jag hoppas att ni uppskattar den. Även om det är svårt att hinna filma sen när man är på tävling. Alltså så här, det är så svårt att hinna filma allting hela tiden bara. Så, men det kommer komma fler stallvloggar, det kommer det. Kanske att jag kan vlogga när jag åker till Mantorp på torsdag. Ja. Och i helgen så ska jag ha Pay and Jump. Jag anordnar ju det ibland då. Och det ska jag ha på söndag. Men jag kan lägga en länk till det, beskrivningen om det. Eller ja, jag lägger en beskrivning till Pay and Jumpen här under. Det är på Facebook. Så om ni inte har Facebook så får ni be någon som har Facebook gå in på länken och kolla. Men det är i alla fall pengen på söndag på Basults gård. Och ni anmäler till mig om ni vill vara med och rida. Men allt står i beskrivningen. Men tack så jättemycket för att ni kollade på den här vloggen. Och glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video. Hejdå.